Välkomna till I köket med Ekstedt och Schulman. Idag så ska vi göra en dessert. Vi ska göra en munskakad chokladmos. Och med mig som vanligt har jag min assistent Kalle Schulman. Roligt. Ja. Varför, vadå munskakad? Vad är det? Munskakad är alltså en snabb teknik på att göra chokladmos. Precis som den moderna mannen alltid behöver. Det är som ont om tid, man vill göra det snabbt. Så då bara tar vi chokladpulver, mjölk i munnen. Skakar om, ner ett glas, in i kylskåpet och sen dekorerar vi med jordgubb. Okay. Är du med, Kalle? Jag är med. Jag bra! Okej. Okay. Så om du bara tar lite mjölk här i munnen. Så, lite granna. Så kan du bara, du kan bara ha det där. Så. Sådär. Mm. Och sen så kör vi lite chokladpulver. Och sen så ska du, när du har blandat mjölken och chokladpulver, så slår du upp det i det här lilla glaset. Så ner med det. Och så måste blanda. Blanda. Du kan skaka lite så här. Så, och så ner där. Så, tack. Inte riktigt blandat det. Så där, ja. Fantastiskt bra. Så, och nu är nästan chokladmosen färdig. Vi bara kyler ner den och så dekorerar vi med jordgubbe. Det gick snabbt. Snabbt. Supersnabbt. Nu väntar vi. Nu väntar vi. Så, då var vår munskakade chokladmos färdig. Va? Fin det blev. Riktigt bra. Bara dekorera med lite jordgubbe så vi får lite vitaminer i den också. Där. Kan göra lite sån här. Liten, ja, som en margarita. Ja, lite drink cool så här. Just det. Va? Oj, vad fint. Sicken dessert alltså. Jättefint. Den är ute i min mun. Ja. Så. Jordgubb, lite chokladmos. Mm. Mm. Ja, jättegott. Mm. Och sen en liten touch av Schulman. Verkligen. Det var allt för oss den här veckan. Nästa vecka då hoppas ni kollar. Ha det bra, hej!